SJ regionaltåg 2168 mot Norrköping, Katrineholm, Västerås med avgångstid 20.09 står på spår 3. SJ regionaltåg 2168 mot Norrköping, Katrineholm, Västerås med avgångstid 20.09 står på spår 3. 9.17 mot Odenplan ankommer om 6 minuter. Linje 19 mot Alvik ankommer om 6 minuter. Östgötapendeln mot Linghem, Kimsta, Norrköping med avgångstid 20.15 inkommer strax till spår 2. Östgötapendeln mot Linghem, Kimsta, Norrköping med avgångstid 20.15 inkommer strax till spår 2. Sträckan Stockholm central, Stockholm södra är avstängd T.O.M 17 augusti på grund av banarbete. Resenärer hänvisas till pendeltåg mellan station Stockholm City och Stockholm södra snedsträck Flemingsberg. För mer information om din resa hänvisas du till ditt tågbolag. Vänligen vänta, kortet kontrolleras. Du har ej blivit debiterad. SJ Intercitytåg 10204 mot Norrköping, Södertälje, Stockholm med avgångstid 20.03 är idag inställt. SJ Intercitytåg 10204 mot Norrköping, Södertälje, Stockholm med avgångstid 20.03 är idag inställt. Resenärer hänvisas till nästa avgång. Nästa, Danderyds sjukhus. Byte till bussar mot Täby, Vallentuna, Sollentuna och Åkersberga. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Resande med Skandinavien Parisexpressen, snälltåg 237 till Malmö, Helsingborg och Köpenhamn klockan 12.30. Tag plats. Var god, stäng dörrarna. Vi önskar en trevlig resa. Spårändring. Kustpilen mot Hultsfred, Berga, Kalmar med avgångstid 14.26 avgår från spår 4. Spår 4. Spårändring. Kustpilen mot Hultsfred, Berga, Kalmar med avgångstid 14.26 avgår från spår 4. Spår 4. Buss 2 mot resecentrum avgår om 6 minuter. Buss 4 mot resecentrum avgår om 16 minuter. Buss 17 mot resecentrum avgår om 19 minuter. Buss 18 mot resecentrum avgår om 23 minuter. Buss 2 mot resecentrum avgår om 25 minuter. SJ regionaltåg 2168 från Linköping med ankomsttid 20.36 ankommer till spår 7 A. Platsinformation saknas för tillfället. SJ regionaltåg 2168 till Västerås via Katrineholm, Flen, Eskilstuna, Kolbäck med avgångstid 20.37 avgår från spår 7 A. Östgötapendel 8767 till Motala via Kimsta, Linghem, Linköping, Mjölby med avgångstid 20.48 avgår från spår 3 A. Östgötapendel 8767 till Motala via Kimsta, Linghem, Linköping, Mjölby med avgångstid 20.48 avgår från spår 3 A. SJ regionaltåg 2155 från Sala via Västerås, Kolbäck, Eskilstuna, Katrineholm
vid ankomsttid 20.21. Beräknas ankomma 20.25. Ankommer till spår 1. Stockholm, Nässjö. Förseningar i tågtrafiken på grund av ett signalfel mellan Tranås och Nässjö. Felavhjälpare är på plats. Östgötapendel 8753 till Motala via Kimstad, Linghem, Linköping, Mjölby med avgångstid 17.18. Avgår från spår 3 A. SJ snabbtåg 532 från Malmö via Lund, Hässleholm, Alvesta, Nässjö med ankomsttid 12.53. Ankommer till spår 2.